Fader, vi tackar dig för ditt ord. Ditt ord som är sant och klart och rent, som ger visshet, glädje och ljus, och som består för evigt. Vi ber nu för vår broder Van, att du skulle fylla honom med den heliga Ande. Vänd honom för din ära och förbered oss, ödmjuka oss inför dig och hjälp oss att gensvara på ett rätt sätt till dig. I Jesu namn. Amen. Kapitel 9, vers 1. Det första förbundet hade sina regler för gudstjänsten och sin jordiska helgedom. Ett tabernakel inreddes med ett första rum som kallades det heliga. Där stod ljusstaken och bordet med skådebröden. Bakom det andra förhänget fanns ett rum som kallades det allra heligaste. Dit hörde det förgyllda rökelsealtaret och förbundsarken som var helt överdragen med guld. I den fanns en guldkrucka med mannat, Arons stav som hade grönska samt förbundets tavlor. Ovanpå arken stod härlighetens keruber som överskuggade nådastolen. Men detta ska jag nu inte gå in på i detalj. Så var det ordnat. I det första rummet går prästerna ständigt in och förrättar sin tjänst. I det andra rummet är det bara överste prästen som går in en gång om året, och då aldrig utan blod, som han bär fram för sina och folkets och avsiktliga synder. Därigenom visar den heliga Ande att vägen in i det allra heligaste ännu inte är uppenbarad så länge det första rummet består. Detta är en bild av den tid som nu är. Gåvor och offer frambärs, men de kan inte helt rena samvetet hos den som offrar. Liksom med reglerna om mat och dryck och olika reningar handlar det bara om yttre regler fram till tiden för en bättre ordning. Men nu har Kristus kommit som överste präst för det goda som skulle komma, genom det större och fullkomligare tabernaklet, som inte är gjort av människohand och alltså inte tillhör den här skapelsen, gick han in i det allra heligaste en gång för alla, inte med bockars och kalvars blod, utan med sitt eget blod, och vann en evig återlösning. Om nu redan blodet av bockar och tjurar och askan från en kviga kan stänkas på de orena och heliga till yttre renhet, hur mycket mer ska då inte Kristi blod rena våra samveten från döda gärningar till att känna den levande Guden? Han har genom den eviga Ande framburit sig själv som ett felfritt offer åt Gud. Därför är Kristus medlare för ett nytt förbund, för att de som är kallade ska få det utlovade eviga arvet, när han nu med sin död har friköpt oss från överträdelserna under detta förra förbundet. Där det finns ett testament måste man visa att den som har upprättat det är död. Först vid hans död blir testamentet
giltigt, för det träder inte i kraft så länge han lever. Därför instiftades inte heller detta första förbundet utan blod. När Mose hade förkunnat lagens alla bud för hela folket, tog han blodet av kalvar och bockar tillsammans med vatten, skärlakans röd, ull och isop och stänkte det både på själva bockrullen och på allt folket. Han sade: detta är blodet för det förbund som Gud har befallt er att hålla. På samma sätt stänkte han blod på tabernaklet och alla gudstjänstföremålen. Så renas enligt lagen nästan allting med blod. Och utan att blod utgjuts ges ingen förlåtelse. Alltså måste avbilderna av det som finns i himlen renas med dessa medel, men de himmelska tingen själva renas med bättre offer än så. Kristus gick inte in i en helgedom som är gjord av människors hand och som bara är en bild av den verkliga helgedom. Han gick in i själva himlen för att nu träda fram inför Guds ansikte för vår skull. Inte heller skulle han offra sig flera gånger, så som överste prästen varje år går in i det allra heligaste med blod som inte är hans eget. I så fall hade han varit tvungen att lida många gånger sedan världens skapelse. Men nu har han trätt fram en gång för alla vid tidernas slut, för att genom sitt offer utplåna synden. Och liksom människan måste dö en gång och sedan dömas, så blev Kristus offrad en gång för att bära många synder. Och han ska träda fram en andra gång, inte för att bära synd, utan för att frälsa dem som väntar på honom. Amen. Let me begin by saying thank you very much indeed to Trevor and others for inviting me to come. It's been a huge privilege to be here these last 2 days. Låt mig börja med att tacka Trevor och alla andra som har bjudit in mig hit. Det har verkligen varit ett privilegium att få vara med här dagarna. And it's exciting to see just the beginnings. I know this is the second of these conferences of what you're trying to do. Det är verkligen härligt att få se början på detta. Jag vet att det är den andra konferensen ni har. I often say, don't overestimate what you can do in 1 year. Och tänk inte för högt om vad ni kan göra på 1 år, brukar jag ofta säga. But don't underestimate what you can do in 5 or 10 years. Men tänk inte för lite om vad ni kan göra på 10 år. Or 20 or 30 years. Eller 20 eller 30 år. And as I was saying earlier, it's possible to think, oh, it's just us left, a small little group, 1 or 2. Och det är lätt att tänka, ja, det är bara vi kvar, en liten grupp, 1 eller 2 personer. And then you meet and you realize that there are quite a number. We all believe the same essential things. Och så träffas du med andra och så inser du att vi tror alla på samma grundläggande saker. And there are many others, I'm sure, in Sweden who haven't heard about this but who would love to be here. Jag antar att det finns många andra människor i Sverige som inte har hört om detta, som verkligen hade velat vara del. So the first challenge is to try and gather the brethren. Så den första utmaningen är att samla bröderna. Christopher Ash is coming back. You'd be thinking between now and then, who could we invite? Who belongs here? När Christopher Ash kommer tillbaka så tänk, vem hör samman här? Vem kan jag bjuda med? And most of you know Gothenburg, there'll be other places, Stockholm and other places where they need this. Och många av er från Göteborg, men det finns också andra platser som Stockholm och runt om i Sverige. So may this grow to be a national movement. Så må detta växa och bli en nationell rörelse. And then having gathered people and grown in confidence because you realize we're not the only ones there. Och när ni samlas och växer i tillförsikt till varandra eftersom ni inser att vi inte är de enda som är kvar. Then the challenge is to draw others in who are not quite here but are nearly. Så då är det en utmaning att
dra med andra som inte riktigt är här, men nästan som har nått fram till detta. They love the Lord Jesus, they believe the Bible to be the Word of God. De älskar Herren Jesus och de tror att Bibeln är Guds ord. Perhaps they've never sat under an expository ministry of the Bible. Kanske de aldrig suttit under bibelutläggande förkunnelse av Bibeln. But sometimes when they hear it, they think, that's what I want to do, and that's what I want to sit under. Och när de hör detta så tänker de att detta är vad jag vill göra och detta är vad jag vill sitta under. And so you can grow even more. Så du kan växa till och med mer. And of course, the goal is not just to gather those who are already Christian to help them to grow in knowledge of the Bible and teach it better. Och målet är inte bara att samla de som är kristna för att kunna lära sig Bibeln och undervisa det bättre. In all of this, our goal surely must be the same as the goal of the Lord Jesus. Och i allt detta så måste vårt mål vara samma mål som Herren Jesus har. Which is to reach the lost. Som är att nå de förlorade. And to say, yes, let's keep trying to think how we can gather a group to go against the tide. Och verkligen tänka, hur kan vi samla en grupp som går emot strömmen? But as we do, we're not blind to the many who are going in the other direction. Men när vi gör detta så får vi inte stänga ögonen till de som är på väg i den andra riktningen. Lost people who are walking away from Christ to their destruction. Det är många som vandrar bort från Kristus till deras egna fördärv. And we need to build each other up that we might reach out hands of love and the gospel to the lost. Vi måste uppmuntra varandra så att vi kan nå ut till de förlorade. And it can happen. Och det kan hända. That many more can come to know Jesus. Att många fler kan lära känna Jesus. It's a miracle that I'm a believer in Jesus. Det är ett mirakel att jag är troende på Jesus. I was very much going in that way. Jag var på många sätt på väg i den här riktningen. And through the word of God, Jesus pulled me around. Och genom Guds ord så vände Jesus mig om. And what he's done for you and for me, he can do for many others. So let's have big ambitions. Och för mig, det kan han göra för andra. And I'll be praying for you as you continue to work in this way. Och jag ska be för er när vi fortsätter att arbeta med detta syfte. Some of you have been wondering, is it really worth it? Och en del av er undrar, är det verkligen värt det? And as I've met some of you individually, I know something of the huge cost you're facing. När jag mött en del av er personligen så har jag insett vilken stor kostnad ni får bära, vilken stor offer. You're feeling lonely and discouraged. Ni känner er ensamma och missmodiga. You're facing opposition not just from the world, but from within your own churches in some cases. Ni möter inte bara motstånd utifrån världen, men också inifrån era egna församlingar. And you're thinking, is it worth it? Och ni tänker, är det värt det? And as the Hebrew Christians are going against the tide, they also were thinking, is it worth it? Och som de hebreiska kristna tänkte, är det värt det när de gick mot strömmen? And some had decided, no, it wasn't. It was better just to go back to join everyone else. Och en del tänkte, nej, det är inte värt det. Jag kan bara gå och följa med strömmen. And the writer is saying, no, it is absolutely worth it. Men så är det andra som säger, det är alltigenom värt det. Because what we have in Christ, even down that little back street, För vad vi har i Kristus, till och med på den här lilla sidogatan, is so much better than is found in that vast temple that everyone else goes to. är det här stora templet som alla andra är på väg till. And in the main bulk of the letter, from chapter 4 and verse 14, Och i huvuddelen av boken från chapter 4 and verse 14, från kapitel 4, vers 14, the main theme is of Jesus as the great high priest, så är det stora temat om Jesus som överste präst, who is ascended into heaven, som har uppstigit till himlen and is so much better than the many priests who are in the temple here on earth. och är så mycket bättre än de många prästerna som är i templet. And that word better comes 13 times in the book Och of det Hebrews. ordet bättre kommer 13 gånger i Hebreerbrevet. Is the writer is comparing and contrasting. Så författaren han jämför och målar upp en kontrast. Do you really want to go back there? Because what you have in Christ is much better. Vill du verkligen gå tillbaks dit? När det du har i Kristus är så mycket bättre. He's the better priest, the best priest. Han är den bättre prästen, den bästa prästen. Now there's certain professions that we all need. Professionals, helpers. Vissa yrken eller, som vi behöver. So we'll need a doctor. Så vi behöver en läkare. We need a dentist. Vi behöver en tandläkare. And as you get older, När du blir lite äldre. you've got money, you might need an accountant. Om du har pengar, du kanske behöver en revisor eller bokförare. Everyone needs a priest. Alla behöver en präst.
Now our society is thinking, we don't need a priest. Vårt samhälle tänker, vi behöver ingen präst. But the point of a priest is someone who can help you get right with God. Men poängen med en präst är någon som kan hjälpa dig att få det rätt ställt med Gud. And that's far more important than physical health or dental health. Det är mycket viktigare än fysisk hälsa och tandhälsa. It's to be in the right with God. Det är att få det rätt ställt med Gud. And some of those who were drifting back to the temple were saying, well, we've got lots of priests here. They're the priests who are fine for us. En del av dem som drogs mest till templet, they said that they're much better priests ja, here. det är mycket bättre They're präster där. De är helt okej. And the writer is saying, no, there's only one priest you need. He's the best priest of all. Men det finns bara en präst, säger författaren, som behöver den bättre än alla. And he has delivered a better covenant. Och han har förmedlat ett bättre förbund. And he's ministering in a better tabernacle, heaven itself. Och han tjänar ett bättre tabernakel, himlen själv. Now this is the argument that's been going on all the way from the middle of chapter 4 right up to the end of chapter 8. Så detta argument som har pågått hela vägen från kapitel 4 till kapitel 8. And it continues here in chapter 9. Och det fortsätter här i kapitel 9. He's comparing the old covenant with the new covenant. Så han jämför det gamla med det nya förbundet. So the first 10 verses, the old covenant foreshadowing. Så i de första 10 verserna så ser vi hur det gamla förbundet förebådar eller är som en skugga på. And then the new covenant fulfillment. Och så ser vi det nya förbundet uppfyllelsen. So first the Old Testament foreshadowing. Så först i gamla testamentet hur det förebådar. Verse 1. Vers 1. Det första förbundet hade sina regler för gudstjänsten och sin jordiska helgedom. He's reminding them of what they know very well. Så han påminner dem om vad de känner till mycket väl. About the religious system that they were familiar with. Om det religiösa system som de är bekanta med. And he makes the point that it was never designed to be permanent. Och han för fram poängen att det var aldrig gjort för att det skulle vara permanent, för att vara för alltid. And they should know that from their own scriptures. Och de borde känna till detta från deras egna skrifter. Because Jeremiah 31 prophesies a new covenant which is to come. För Jeremia 31 talar om ett nytt förbund som skulle komma. And so the tabernacle that was the tent in which the presence of God lived in the wilderness. Så i tabernaklet som var det tält i vilket Guds närvaro bodde i ödemarken. And the temple in Jerusalem which replaced that tent. Och templet i Jerusalem som ersatte detta tempel. Were never meant to be permanent. Det hade inte betydelsen att det skulle vara för alltid. In verse 9, the writer talks about the tabernacle as an illustration. Och författaren här talar om tabernaklet som en illustration. It's a visual aid that points to something else. Det är vi kan se med våra ögon som en modell som pekar på något annat. In chapter 8 verse 5 he talks about it as a copy and shadow of what is in heaven, where the reality is. Och i kapitel 8 vers 5 så talar han om att det är som en kopia och en skuggbild av det himmelska som är verkligheten. So let's have on the screen. There it is, the illustration. På skärmen, illustrationen. And here is the tabernacle, and the temple was according to the same structure. Så här är tabernaklet och templet var byggt utifrån samma struktur. So you might go through the gate and there's the outer courtyard. Så du går igenom porten in till det, här har vi förgården. And that's where the sacrifices were offered. Och det var här man offrade offren. And then there's the first part of the tent, the holy place. Sen så har vi första delen av tältet, det heliga. Only priests were allowed into there. Bara präster kunde gå in här. And there on the left you'd see the candlestick, the lampstands. Och på vänster sida så hade vi ljusstaken. Permanently alight. Som för alltid är lös. They speak of the presence of God. Som talar om Guds närvaro. And then on the other side, the table where the bread is. Och på andra sidan så har vi bordet där skådebrödet låg. That speaks of God's provision. Som talar om hur Gud förser. As he provided bread, manna for them in the wilderness. Som han försåg dem med manna i ödemarken. And then beyond that is the most holy place. Och bortom detta så har vi det allra heligaste. And this is the focal point of the presence of God. Och här är verkligen centrum av Guds närvaro. And there in the middle is the ark. Och i mitten här så har vi förbundsarken. The ark is a box. Det är en låda. Inside are the tablets with the commandments on. Och inuti denna så fanns tavlorna med budorden på.
And only one man is able to go in there just once a year. Och bara en människa kunde gå in där en gång om året. That's the high priest on the Day of Atonement. Det var översteprästen som gick in där på försoningsdagen. The most sacred day in the Jewish calendar. Den mest heliga dagen i den judiska kalendern. It's described in Leviticus chapter 16. Det beskrivs i 3 Moseboken kapitel 16. And in verses 6 to 10, the writer reminds them of what they know well. Och i vers 6 till 6 to 10. till 10 så påminner de om vad de visste mycket väl. On this Day of Atonement, there'd be 2 animals taken, one goat and then another, maybe a goat or maybe a sheep. På den här dagen så tog man 2 djur, en get och ett djur till, en get eller ett får. And the priest would lay his hand on the first goat and confess the sins of the people over that goat. Och prästen han la sina händer på den här geten och bekände sina synder på den. And then that goat is identified with the sin of the people. Och folkets synd. Och den här geten identifieras med folkets synd. And is driven off into the wilderness. It's known as the scapegoat. Och man släpper ut den i ödemarken som kallas syndabock. And this is what God is doing. He's taking our sin away that he can relate to us. Detta Gud, han tar bort våra synder. And then he takes another animal and he places his hands on it. Och så tar han ett annat djur och placerar sina händer på det. Confesses the people's sins. Bekänner folkets synder. And that animal is identified with the sin of the people. Och det här djuret identifieras med folkets synd. And then it's killed. Och så dödas det. And the blood from that sacrifice is taken by the high priest into the most holy place. Och blodet från det här djuret tas överste prästen in i det allra heligaste. And sprinkled before the presence of God in the ark. Och man skvätter det på förbundsarken. And this is teaching some very important principles. Och detta undervisar några viktiga principer. And see, we might say, why do we bother with the Old Testament? Och varför ska vi bry oss om Gamla testamentet? Why don't we just go straight to the New Testament and leave the Old behind? Varför inte gå direkt till Nya testamentet och lämna det gamla bakom oss? Well, the Old Testament helps us to understand what Jesus came to do. Gamla testamentet hjälper oss att förstå vad Jesus kom för att göra. And it prepares the people for that coming. Och det förbereder folket på den här tillkomsten. And so these practices happening year after year are teaching them. Så detta händer år efter år efter år för att undervisa dem. It teaches very clearly about the holiness of God. Och det undervisar väldigt tydligt om Guds helighet. So yes, he's amazingly gracious. He redeemed them from slavery in Så han Egypt. är helt otroligt hur nådefull han är. Han återlöste dem ut ur Egypten. And there he is in the presence of the tent, of the camp, and then the city. Och där är han närvarande i lägret i staden. But in presence. But they can't just walk in. Men de kan inte bara vandra in i tabernaklet. No, they have to offer these ceremonies first. De måste utföra de här ceremonierna först. And if they don't, they'll be killed. Om de inte gör det så kommer de Because att he döda. is so perfect and pure. För han är så perfekt och ren. He's teaching them about the holiness of God. Det talar om Guds helighet. And also the seriousness of sin. Men också hur allvarligt synden är. They can't walk into his presence because not only is God holy, but they are very sinful. De kan inte vandra in i Guds närvaro, för inte bara är Gud helig, utan de är syndiga. And they're unclean and not fit for the presence of God. De är orena och de passar inte för Guds närvaro. Now in Britain there are 2 dates that every child knows. I Storbritannien så är det 2 datum som alla barn känner till. I see Britain, but I really mean England. Jag säger Storbritannien, jag menar faktiskt England. The first date is 1066. Och ett 1066 är ett datum. And that's when the Normans came and invaded Britain, William the Conqueror. Det är då man kom från Normandie och William erövrade. And the French beat the English. Och fransmännen besegrade engelsmännen. And the great date the other great date that all the English know is 1966. Och det andra stora årtalet som alla i England känner till är 1966. That's when England beat the Germans. Det är när England besegrade tyskarna. In the World Cup final, football. I fotbollsfinalen. It took place in London. Det ägde rum i London. And the Queen gave the trophy to the England captain.
drottningen gav trofén till den engelska lagkaptenen. He was asked years later, what did it feel like to receive the trophy from Her Majesty the Queen? Han fick frågan, hur kändes det att ta emot den här trofén från drottningen? It must have been amazing. Var det inte otroligt? He said, no, I was very, very nervous. Nej, han sa, jag var mycket, mycket nervös. Because as I walked up the steps, I looked along and I saw the Queen was wearing these beautiful white gloves. När jag gick upp för trappan så insåg jag att drottningen hade de här vackra vita handskarna. And I looked at my hand and it was covered in mud from the pitch. Jag såg på mina händer och de var täckta med lera från planen. And I thought, I can't possibly shake my muddy hand against her white gloves. Jag tänkte, det är omöjligt för mig att skaka hand med henne på hennes vita fina handskar. So as he goes along, he's trying to clean himself. Försöker han att bli ren. He even does it on the velvet just before the cup. Så till och med innan gjorde han det, ja. Now, if he's worried with his dirty hand to approach the Queen with her white Om gloves, han var orolig att hälsa på drottningen med hennes vita handskar, how much more worried should we be about approaching the living God? hur mycket mer oroliga borde inte vi vara att komma inför den heliga Guden? Because he's perfectly pure through and through, not just with his hands. För han är alltigenom ren, inte bara med hans händer. And we don't just have dirty outsides, we have dirty hearts. Och vi har inte bara smutsig utsida utan smutsiga hjärtan i vår natur. And this is a principle that's taught year after year in the Old Testament. Och detta är en princip som undervisas år efter år i Gamla testamentet. But it teaches not only the holiness of God and the seriousness of sin, Men den undervisar inte bara Guds helighet och syndens allvar. it also teaches the principle of substitution. Men den undervisar också ställföreträdarens princip. And because of our sin, if we approach God, we deserve to die. På grund av vår synd, när vi kommer inför Gud, så förtjänar vi att dö. But God in His grace allows an animal to die instead as a substitute. Men Gud i sin nåd, han låter ett djur dö istället som ett substitut, en ersättning. It dies instead of those who deserve to die. Den dör istället för dem som förtjänar att dö. And this is the significance of the blood that is stressed in this passage. Och det är verkligen viktigt för blodet som betonas i den här bibeltexten. And so verse 7, the high priest enters the holy place once a year, never without blood. Och i vers 7 så går översteprästen in i det allra heligaste, aldrig utan blod. And then verse 22. Vers 22 så står det: så renas enligt lagen nästan allting med blod, och utan att blod utgjuts ges ingen förlåtelse. See, the blood cleanses Så blodet renar, because a sacrifice had been offered. för ett offer har offrats. And now the Israelite was able, the high priest able to enter the presence of God. Och nu så kunde översteprästen gå in i det allra heligaste inför Gud. And it was a way of saying that atonement was made possible. Det var ett sätt att säga att nu hade försoning bringats. And God and humans able to relate together, God continue living in their presence. Och Gud och människan kunde relatera till varandra. Gud kunde fortsätta att bo i deras närvaro. But it also teaches the inadequacy of the system. Men det undervisar också systemet, alltså lagens systems otillräcklighet. It didn't really work. Att det inte funkar. Because only one man was able to go in, and only once a year. För bara en person kunde gå in en gång om året. And so verse 8. Så i vers 8. Därigenom visar den heliga ande att vägen in i det allra heligaste ännu inte är uppenbarad så länge det första rummet består. That big curtain separated the most holy place from the holy place was a big no entry sign. Så det här förhänget som separerar det heliga från det allra heligaste, det var som en stor skylt, förbjudet att gå in. God is close, He's right there in the middle of the city, but don't get too close. Gud är nära, precis där i staden, men kom inte för nära. There's limited access and limited cleansing. Det finns begränsat tillträde och begränsad rening. And so at the end of verse 7, these sacrifices only dealt with the sins people had committed in ignorance. Så de här offren bara tog itu med de synderna som folket hade gjort oavsiktligt. I sometimes commit sins. I often commit sins. I'm not even aware I'm committing them. It's just a mistake. Ibland så syndar jag på sätt jag vet inte ens om att jag har gjort det. Det är bara ett misstag.
But there are many other times when I know that I'm doing something that is wrong and I still do it. Men det är många andra gånger jag gör saker som jag vet jag inte borde göra och jag gör dem. Well, those kind of sins weren't dealt with by the Day of Atonement. Men de här synderna togs inte itu med på försoningsdagen. And look at verse 9 and 10. Och kolla i vers 9 och 10. Detta är en bild av den tid som nu är. Gåvor och offer frambärs, men det kan inte helt rena samvetet hos den som offrar. Liksom reglerna om mat och dryck och olika reningar handlar det bara om yttre regler fram till tiden för en bättre ordning. We brought an outward cleansing, but not an inward cleansing. Så en yttre rening, men inte en inre rening. They didn't cleanse the conscience. They didn't deal with the heart. Så den renar inte samvetet, det tog inte itu med hjärtat. So this Old Testament is not the real thing. It's pointing beyond itself. Så det gamla testamentet är inte det verkliga, det pekar bortom sig själv. And even the Old Testament is saying that there's a new covenant. Och till och med gamla testamentet talar om att ett nytt förbund ska komma. And verses 11 to the end of the chapter speak about that new reality. Och i vers 11 till slut på kapitlet så talar om denna nya verklighet. The new covenant fulfillment. Uppfyllelsen av nya förbundet. Verse 11 begins, but when Christ came. Vers 11 börjar, men när Kristus kom. And everything changed then. Då ändras sig allt. And the old order with its regulations of the temple, that's redundant. Den gamla ordningen med templet, det passerade förbi. And what you now have in Christ is far better. Vad ni nu har i Kristus, det är långt mycket bättre. So why would you ever think of going back to the old temple? Så varför överhuvudtaget skulle du tänka på att gå tillbaka till templet? You've got a better priest, the great high priest, the Lord Jesus Du har Christ. en bättre präst, Herren Jesus Kristus. Verse 11 tells us he came as a high priest. Vers 11 säger att han kom som en överste präst. And notice verse 11, he ministers in a greater and more perfect tabernacle. Och lägg märke till att han tjänar ett mycket bättre, ett fullkomliga tabernakel. He's not ministering in the temple on earth. Han tjänar inte i ett jordiskt tempel. No, verse 24, he's ministering in the sanctuary which is in heaven itself. I vers 24, han tjänar i den himmelska helgedomen. God doesn't really live in any human building, he lives in heaven. Så Gud bor inte i en mänsklig byggnad, han bor i himlen. And Christ is not only the priest, he's also the sacrifice. Och Kristus är inte bara prästen, utan han är också offret. He's fully human, so he can represent us. Han är fullt ut människa, så att han helt kan representera oss. And that was the problem with the animals. No animal can fully represent a human being. Och det var detta som var problemet med djur. Inget djur kunde fullt ut representera en människa. But Christ was completely, fully human. Men Kristus var helt ut människa. And yet wonderfully he was without sin. Och helt underbart så var han utan synd. Unlike the priests of the old covenant. Inte som prästen i det gamla förbundet. The one without sin, he doesn't deserve to face penalty for his own sin. Den som var utan synd, han förtjänar inte att straffas för sin egen synd. So he's able not only to be our representative, he can be our substitute. He can stand in for us. Så han har möjlighet att inte bara vara not only be your... utan han inte bara att vara han kunde vara vår representant fullt ut i vårt ställe. And Christ, the new priest, offers the sacrifice not of an animal, but his own blood. Och Kristus, han offrar inte ett djurs offer, utan sitt eget blod. That's what verse 12 says. Det är detta vers 12 säger. Gick han in i det allra heligaste en gång för alla, inte med bockars och kalvars blod, utan med sitt eget blod, och vann en evig återlösning. Because he offers the perfect sacrifice, there doesn't need to be another sacrifice. Eftersom han har offrat det perfekta offret så behövs inget annat offer. He did this once for all. Han gjorde det en gång för alla. That phrase comes again and again. Och den här frasen kommer igen och igen. It's there in verse 12. Once for all by his own blood. Vi ser det i vers 12. En gång för alla genom sitt eget blod. It's again in verse 26. Igen i vers 26. He's appeared once for all. Han har kommit en gång för alla. And again verse 28. Sacrificed once for all to take away the sins of many. Och ännu en gång i vers 28 att han har dött en gång för alla för att bära de många synder. So when he died, he cried out, "It is finished." Så när han dog så ropar han ut, det är fullbordat. There's no more sacrifice needed. Det behövs inga mer offer. The result of this better sacrifice is better results.
Resultatet av det här bättre offret är ett bättre resultat. Verse 13, total cleansing. In verse 13. 13 and 14. Ja, i vers 13-14, total rening. So verse 13, the blood of goats, that was just outward cleansing. Så tidigare bockars blod var bara en yttre rening. But look at verse 14. Men kolla i vers 14. Hur mycket mer ska då inte Kristi blod rena våra samveten från döda gärningar till att tjäna den levande Guden? Han har genom den eviga ande framburit sig själv som ett felfritt offer åt Gud. Isn't that amazing? Är det inte helt otroligt? We're clean in the sight of God if we're trusting in Christ. Vi är rena inför Gud om vi förtröstar på Kristus. You may not feel clean Du kanske inte känner dig ren, because you know your own sin. för du känner din egen synd. And I look at you, many of you seem very godly people, Ja, när man tittar på er, ni verkar verkligen gudfruktiga människor. but I read my Bible. Men jag läser min bibel. My Bible tells me what you're really like. Min bibel säger till mig vad ni verkligen är. And tells me you're just like me. Den säger att ni är precis som mig. And you're capable of terrible thoughts and terrible words and Ni terrible tänker hemska tankar, gör hemska saker och säger hemska saker. And then maybe this week you've committed sin. You look around and think, I don't deserve to be here. All these holy people, I shouldn't be in this place. Och kanske du denna vecka har begått en synd och du tänker att jag förtjänar inte att vara här bland alla de här heliga människorna. And the devil wants to say to us, how dare you think you can approach God in prayer and expect him to listen to you after what you've done? Och djävulen försöker säga till dig, hur vågar du att försöka komma inför Gud och lyssna till Guds ord med det du har gjort? But if you trust in Christ, how dare you not come? Men om du förtröstar på Kristus, hur vågar du annat än att komma? Because that would be saying that Christ didn't do enough. För det skulle vara att säga att det Kristus gjorde var inte tillräckligt. It's totally clean. Totalt ren. Twice in the last few years I've had someone wanting to speak to me about something. 2 gånger under det senaste året så har det varit någon som ville komma till mig och tala om någonting. 2 different individuals wanted to say about a particular sin in their life. 2 olika individer ville berätta om en specifik synd i deras liv. And each time when they come to see me, they couldn't say the words. They were so ashamed. Och vid båda tillfällen när de kom till mig så kunde de inte säga orden för de kände så mycket skam. So each time as I tried to listen, I said, take your time. They've not been able to do it. Så båda tillfällena så ta din tid, men de kunde inte få fram det. So I said, would it help if you wrote it down and through the tears they nodded? Så jag sa till dem, skulle det vara till hjälp om du skrev ner det, och i sina tårar så nickade de. And they each wrote down their sin was different in each case. Och de skrev detta, det var olika synder i båda fallen. And I said, do you believe in Jesus Christ? Och jag sa till dem, tror du på Herren Jesus? Nodded. De nickade. And do you believe he died for sins? Tror du att han dog för synder? Nodded. De nickade. Do you believe he died for your sins? Tror du att han dog för dina synder? For every sin? För varje synd? And so then I was able to take them to a verse in the Bible. The blood of Jesus cleanses us from all sin. Så då kan jag ta dem till en vers i Bibeln att Jesu blod renar oss från all synd. As I read the words, I lit a match and the paper burned. Och efter att ha läst de här orden så satte jag eld på detta och pappret brann. Dealt with. Det tagit itu med. It's not saying it doesn't matter. It mattered so much that Jesus died for it. Det är inte att säga att det inte har någon betydelse. Det har så stor betydelse att Jesus dog för det. But he died once for all sin. Men han dog en gång för alla för all synd. And if we trust in him, we've been thoroughly cleansed without and within. Och om vi förtröstar på honom så har vi blivit renare allt igenom på insidan. And that means we are fit for the very presence of God. Och detta betyder att vi passar in i Guds närvaro. And that total cleansing enables complete access. Och den här totala reningen gör så att vi får fullt ut tillträde. In verse 24. I vers 24. Kristus gick inte in i en helgedom som är gjord av människohand och som bara är en bild av den verkliga helgedomen. Han gick in i själva himlen för att nu träda fram inför Guds ansikte för vår skull. That's an amazing verse. Det är en helt otrolig vers. Christ has gone into the very presence of God. Att Kristus har gått in i Guds närvaro. Now that's not surprising. Of course he is. He's the Son of God. Of course he's in the very presence of God. Det är inte överraskande. Han är ju Guds son som är i Guds närvaro. But notice what the writer says. Men kolla vad författaren säger. He appears for us in the presence of God. Han har gått in i Guds närvaro
Och vår vägnar, The moment we put our trust in Christ, we are joined to Christ. We belong to Him. och i det ögonblicket där vi sätter vår tillförsikt till Kristus och som blir förenade med Kristus, vi tillhör honom. He's our representative. Han är vår representant. And if our representative has been accepted, so have we. Om vår representant har blivit accepterad, så har också vi blivit det. And so if He's been able to go beyond the curtain into the very presence of God, so are we. Som han har kunnat gå genom förhänget in i Guds närvaro, så kan också vi. And so it would be very, very stupid to go back to the old covenant Så det vore mycket dåraktigt att gå tillbaka till gamla förbundet and recreate the divisions and the barriers. och återuppbygga de här barriärerna och hindren. And how often we do that with our religion. Och hur ofta gör vi inte det med vår religion? And so many Anglican churches, we have sections at the front of the building that are separated from the rest. Så i många av våra anglikanska byggnader så har vi delar av våra byggnader som är separerade från andra. And only special people, clergy, in special clothes can go Bara there. ett speciellt prästerskap med speciella kläder kan gå dit. And it's putting up barriers again. Och det är att bygga upp barriärer igen. But every believer can go straight to God through Jesus Christ. Men varje troende kan gå hela vägen till Gud genom Jesus Kristus. There's total cleansing and complete access. Och total rening och total tillträde And certain hope. och verkligt hopp. Verse 27 and 28. Vers 27 och 28. Och liksom människan måste dö en gång och sedan dömas, så blir Kristus offrad en gång för att bära många synder. Och han ska träda fram en andra gång, inte för att bära synd, utan för att frälsa den som väntar på honom. And so verse 27 is very stark. There are two realities. Så i vers 27 så är det två verkligheter. Börjar med. Some people try to pretend they're never going to die. En del människor de tror att de aldrig kommer dö. But they're all going to die. Men de kommer alla att dö. And that's one reality that most people don't live in the life. Och det är en verklighet som de flesta inte lever med. One of my closest friends died when he was 41. En av mina närmsta vänner dog när han var 41. He was a very wealthy banker in London. Han var en mycket rik banktjänsteman i London. And I had the sad privilege of taking his funeral. Och jag hade det tråkiga privilegiet att få ta hand om hans begravning. And the church was completely filled with wealthy young men and women earning large sums of money. Och kyrkan var helt full med mycket rika unga människor som tjänade mycket pengar. And I asked them, have you got a philosophy of life that can cope with your death? Och jag sa till dem, har du en livsfilosofi som kan ta i beräkning din död? And there was my friend's coffin. Och där var min väns kista. And the day after he got the diagnosis that his cancer was terminal, Och den dag han fick diagnosen att hans cancer var dödlig. he told me, you know, the strange thing is just last week I paid off the mortgage on this large house. Och han sa, det konstiga är att förra veckan så betalade jag lånet på det här stora huset. And I was expecting a few decades of just enjoying life. Och jag förväntar mig några årtionden bara att åtnjuta livet. But you can't take that stuff with you. Men du kan inte ta med dig detta. So we need to remind people the reality. Death is coming. Så vi måste påminna människor om verkligheten. Döden kommer. But then there's another reality beyond death. Men så finns det en annan verklighet bortom döden. It's appointed for people to die once and then after that to face the judgment. För det är bestämt om människorna att de en gång ska dö och sedan möta domen. And that's an appointment that none of us can avoid. Och An appointment none of us can avoid. Det är en avtalad tid som inga av oss kan undvika. I have a friend who has very bad teeth. Jag har en vän som har mycket dåliga tänder. And they cause him a great amount of discomfort. Och de har orsakat mycket problem för honom. And so he has to book up an appointment at the dentist. Så han måste boka möte med tandläkaren. But he's terrified of dentists. Han är mycket rädd för tandläkaren. So quite frequently on the day of appointment he cancels it. Så varje gång när han har en avtalad tid så ställer han in. But we can't cancel judgment. Men vi kan inte ställa in domen. We'll have to stand before God as our judge. Vi kommer få stå inför Gud som vår domare. And the things this world thinks are really important will be irrelevant on that day. Och det som denna världen tycker är mycket viktigt, det kommer att vara helt oviktigt på denna dag. God will not be asking us, could you tell me what was your final salary? Och Gud kommer inte fråga oss, vad var din slutgiltiga lön? I might be really interested to know, what car did you drive? Och jag skulle vara mycket intresserad vilken bil du körde. And what part of town did you live in? And how many bedrooms did you have? Och vilken del av stan du bodde i och hur många sovrum du hade. And what holidays did you go on?
Och på vilka resor du åkt på semestrarna. And what did you get in your degree, if you got a degree? Och vad fick du från avslutad utbildning om du fick någon? These are the things that drive many people in society, and they're utterly irrelevant on that day. Och detta är någonting som driver många människor i samhället, men de kommer helt orelevanta på den dagen. And the question is, did you trust my son? Den stora frågan är, tröstar du på min son? Did you keep serving him? Tjänar du honom? Were you waiting for him when he came? Väntade du på honom när han kom? This is what is promised in verse 28. Och här var som lovas i vers 28. Christ came once to take away the sins of many. Kristus kom en gång för att bära många synder. And he'll come again a second time, not to bear sin, he's done that already. Och han ska träda fram en andra gång, inte för att bära synder, han har redan gjort det. But to offer salvation to those who are waiting for him. Utan för att frälsa den som väntar på honom. It's marvelous what we've received already in Christ, rest from our labors. Det är helt otroligt vad vi redan har tagit emot från Kristus, vila från våra gärningar. We've been given as a gift, relationship with God. Givna som en gåva, en relation med Gud. But we're also called to take up our cross and follow him. Men vi har också blivit kallade att ta våra kors och följa honom. And that means going against the flow of a society that's going in another direction. Och detta betyder att gå emot strömmen i ett samhälle som är på väg i en annan riktning. We have to wait for the time when he'll come again, when every knee will bow before him. Vi kommer vänta på den tid han kommer komma tillbaks igen då alla knän ska böjas inför honom. And the times will be really, really hard. Och tiden kommer mycket svår. But let's be encouraged by these amazing truths. Men låt oss bli uppmuntrade av de här helt otroliga sanningar. Jesus is the perfect priest. Jesus är den perfekta prästen. He's offered the perfect sacrifice. Han har offrat det perfekta offret. In the perfect tabernacle, the very presence of God. I det perfekta tabernaklet i Guds närvaro. And he enables perfect access for us right now to speak to God. Och han gör så att vi helt perfekt kan få tillträde att tala med Gud. In the presence of God, he's praying for us as we persevere in the Christian Och life. i Guds närvaro så ber han för oss när vi härdar ut i det kristna livet. And he's the great priest who sympathizes with our weaknesses because he's also had to go against the flow in his life on earth. Och han är den överste präst som helt fullt ut kan identifiera sig med oss, för han har gått igenom samma lidande. And when we wonder, is it worth it? Is it worth it? Och när vi undrar, är det värt det? We need to remember these things. Så måste vi komma ihåg detta. And also remember that one day he's coming back. Och också påminna oss om att en dag kommer han tillbaks. When he comes, we'll not enter the presence of God by faith, but we'll enter in reality, in our physical state, in the very presence of God. Och när han kommer tillbaks så kommer vi inte bara ange att gå in, utan fysiskt att gå in i hans närvaro. So may the living God keep us believing these things. Så må den levande Guden hjälpa oss att fortsätta att tro dessa ting. Keep proclaiming them to others. Att fortsätta att förkunna dem till andra. And keep living in the light, whatever the cost. Och att fortsätta att leva i detta oavsett vad det kostar oss. My dear brother and sister, it is worth it. Och mina kära bröder och systrar, det är värt det. Let me pray. Låt mig be. Loving Father, how we praise you for what we've received in the Lord Jesus Christ. Älskade Fader, vi vill tillbe dig för vad vi har tagit emot i Herren Jesus Kristus. Thank you for complete cleansing. Vi tackar dig för fullt ut rening. And thank you that because of that we can approach you with absolute confidence as our Heavenly Father. Och vi tackar dig för på grund av detta så kan vi komma inför dig med full tillförsikt som vår himmelske Fader. You know some of the challenges we face living here on earth for the Lord Jesus. Du vet en del av de utmaningar som vi får möta när vi lever här på jorden för Herren Jesus. Help us to encourage one another. Hjälp oss att uppmuntra varandra. And keep us, we pray, faithful to the end. Och hjälp oss att vara trogna till slutet. May we be those who are waiting for Jesus when he returns. Må vi vara de som väntar på Jesus när han återvänder. And we pray in his name. Amen. Och vi ber i hans namn.